Narcissistens idé med allt det här, det var ju att äntligen få full kontroll över mig. Och det var ju liksom, det var ju det oundvikliga när det visade sig att jag inte gjorde som hon sa. Som hon bestämde att jag skulle göra. Och då fortsatte hon pressa mer och mer utan att jag gav efter. Och det kunde bara sluta på ett sätt. Hon var tvungen att ta ifrån mig allting. Och tanken med det var ju att jag skulle hamna i en beroendesituation. Skulle vara helt maktlös. Desperat. Desarmerad. Immobiliserad. Men ändå då med det här liksom vaga hoppet om att kunna vända på saker och få små glimtar av ja, men bara ta det tur med saker så kan du få det här lilla. Sen tänker man sig att det ska bli något lite mer nästa gång, lite snarare. Men det blir istället lite mindre. Och dubbelt så lång väntan. Målet blir mer och mer avlägset ju mer man försöker. Så blev resultatet. Det blev ganska exakt tvärtom mot vad hon planerade. Jag befinner mig i ett läge där det inte finns något som helst hopp. Jag har ingenting att sträva efter. För jag befinner mig i ett läge där det är uppenbart att allting, vad jag än skulle försöka, så är det hopplöst. Meningslöst. Det kommer inte att gå. Man kommer inte att släppa in mig. Man kommer inte att tillåta mig. Jag har ingenting vare sig att vinna eller förlora. Ingen anledning att försöka, ingen anledning att arbeta för någonting. Ingen anledning att vara duktig eller snäll eller skötsam. Eller bry mig om lagar eller någonting överhuvudtaget. Jag är ett vilddjur. Jag kommer att gå precis som jag vill. Och det finns inga som helst medel att kontrollera mig med. Klart man kan låsa in mig. Förr eller senare kom jag ut. Och kan återigen göra precis vad fan jag vill. Ingen av de här människorna kommer någonsin mer, så länge jag lever, och kunna känna sig trygg. Inte när jag dör heller. För att när som helst så kan hela den här jävla historien offentliggöras. Saker och ting kan uppdagas, avslöjas. Och vissa namn kommer upp. Och alla namn leder vidare till något annat namn. Och vad som än händer, faller en så faller alla. Och ingen kan förklara varför saker och ting har blivit som det har blivit, eller varför man har gjort som man har gjort. De framstår som kompletta jävla idioter. Och det är väl i och för sig rimligt i sammanhanget.